Ja, välkomna tillbaka. Som ni ser så har jag ritat lite på tavlan här. Jag hade tänkt att vi skulle fortsätta nu med de här allmänna villkoren och allmänna i betydelsen då att man kan ange vad som helst. Ungefär som att den allmänna relativitetsteorin är mer generell än den speciella. Vi har till exempel sådana villkor som att lön måste vara större än noll. Och i min exempeltabell här så har vi ju nummer tre sten här som har minus 1000 och måste betala för att jobba. Det bryter då mot det integritetsvillkoret. Vi kan ha ett annat villkor att man inte får tjäna mer än sin chef. Ja, om vi tar anställda tabellen igen här. Med nummer, namn, lön och chef, då är förstås chef ett referensattribut tillbaka till samma tabell här. Så till exempel nummer 2, Olle, har nummer 1, Anna som chef. Och vi ser att Olle tjänar mer än Anna, det gick ju inte. Det där var exempel på statiska villkor. Till skillnad från dynamiska som har med ändringar att göra. Och orden statisk och dynamisk, när man använder dem i vardagsspråket så brukar statiskt betyda att någonting står still och är tråkigt. Medan dynamiskt betyder att det rör på sig, gärna med stor fart. I det här sammanhanget så betyder statiskt att det gäller databasens tillstånd vid ett visst tillfälle. Medan dynamiskt gäller ändringar i databasen. Så man måste titta på två tillstånd i databasen, före och efter ändringen. Och då kan vi ta som exempel att lönen kan bara höjas. Så att om jag nu ändrar Annas lön så att hon får 30 000 och faktiskt tjänar mer än Olle då. Då är det okej. Däremot får jag inte sänka Olles lön till låt oss säga 9 000 så att Anna tjänar mer. För att det bryter mot det här villkoret. Här. Hur ska man då i databashanteraren ange dessa villkor? Ja. Enklast är sådana där villkor. Lön måste vara större än noll. Det är ju en enkel koll som bara gäller en enda rad. Till skillnad från den här som gäller flera rader och den där som gäller helt olika tillstånd i databasen för och efter ändringen. Men om vi tar den första här, lönen måste vara större än noll. Så när vi skapade tabellen, jag gör det här borta, och gjorde create table anställda, så hade jag ju förmodligen då. Vi hade nummer som är integer primary key. Vi hade namn som är en varchar, 100 säger vi. Och så har vi lön som är integer. Och hur kollar vi då att den är större än 0? Jo, då kan man skriva check. Och vad är det som ska kollas? Jo, det är att lönen är större än 0. Det är bara det villkoret. Och jag kommer inte ihåg om det krävs att man sätter parenteser runt där i alla databaser. Så. Och sen har vi ju gamla vanliga chef som är integer och refererar tillbaka till samma tabell då. References anställda nummer på det viset. Så. Då har vi klarat av det här första villkoret. Lönen måste vara större än noll. Sen är det också så här att olika databashanterare har olika SQL-dialekter. Det är inte säkert att det går att skriva check i alla. Nu finns det visserligen en SQL-standard. Och då kan man ju tro att ja, men den beskriver hur SQL ser ut. Och databashanterarna följer det. Men sanningen är att standarden kom långt efter de första stora databashanterarna. Och standarden är en sorts kompromiss
där varje databashanterad tillverkare som Oracle och IBM och så vidare ville få in sina finesser. Så att bara för att någonting står i standarden så är det inte säkert att det finns, eller att det görs alls likadant som det står i standarden. Så man ska inte lita på att det alltid går att göra så här. En snabb fråga. Står det att det är check eller integer? Check, det sista. Check. Nej, neråt. Vänster. Chef. Integer. Chef, står det. Chef. Ja, ah, okej. Okay. Det är den här chefskolumnen. Jaha, nej. Jag ska börja skriva lite tydligare. Nej. Alltså, jag trodde att det var switch check bara. Jag tänkte. Ja, check en gång till. Ja. Ni får säga till om ni inte kan läsa vad jag skriver. Men som sagt, check finns i många databashanterare. Men värre blir det när man ska krångla till det med mer komplicerade villkor. Till exempel det där att ingen får tjäna mer än sin chef. Och i en del system, det här är från Interbase som jag inte kommer ihåg fel, så kan man göra create assertion. Som får heta någonting. Check salary till exempel. Bara så att det heter något. Och sen kan man skriva ett checkvillkor här. Och nu ska jag försöka skriva en någonting som kollar om någon tjänar mer än sin chef. Och då får man göra så här. Något exists. Och vad är det som inte ska finnas? Jo, jag gör en SQL-fråga som försöker få fram vilka som tjänar mer än sin chef. Och hur gör man det då? Ja, nu får vi gå händelserna lite i förväg. Vi kommer att titta på det här med att man, hur man kopplar ihop en tabell med sig själv. Så. Hade det funnits två tabeller, en med de anställda och en med cheferna, då har vi ju sett hur man kopplar ihop två tabeller. Man gör en join. Nu finns det inte två tabeller. Vi kan låtsas. Vi kan låtsas att det finns en chefstabell och en underställd tabell. Det gör inte det, men låt oss låtsas. Så, jag skriver här då. Select stjärna from. Och så skriver jag anställda as chefer. Titta, nu låtsas jag att det finns en tabell som heter chefer. Fast det bara är anställda tabellen. Och sen komma anställda as underställd. Nu låtsas jag alltså att det finns två tabeller som heter chefer respektive underställda. Med chefer och de underställda. Alla anställda är ju med i bägge tabellerna, men det är okej för att man kan vara både chef och underställd om man liksom har en chef över sig och underställda under sig. Och vad är det för where-villkor man ska ha för att joina ihop dem? Jo, det är ju att den underställde, om det här är den underställde, jag skriver underställd, och det här är chefen. Ja, då ska man ju följa den här kopplingen med foreign key. Att chef refererar till anställd, chefens nummer. Det vill säga, jag skriver. Och jag kan ju inte skriva chefer lika med nummer, för att i bägge de här låtsastabellerna, chefer och underställda, så finns både kolumnen chef och kolumnen nummer. Så jag måste skriva underställd, eller underställda, punkt chef är lika med chefer punkt nummer. Då har jag ett join-villkor som kopplar ihop anställd-tabellens rad med den rad i chef-tabellen för den som är chef för den anställden. Och vad är det för villkor jag behöver ytterligare här nu för att kolla att man tjänar mer än sin chef? Jo, jag ska ju jämföra lönerna. Så att jag skriver and underställda.lön är större än chefer.lön. Då får jag ju fram, de kom
kombinationer av underställda och chefer där den underställda tjänar mer än chefen. Och sen ska vi ha ett par slutparenteser här också för att vi har ju startparenteser där och där. Det funkar i Interbase, som jag tror de har döpt om till någonting annat nu. Däremot så funkar det så vitt jag vet, jag har inte kollat nya versioner, inte i Mimer. Men det där är alltså ett checkvillkor som inte är inne i en tabell på det här viset och bara gäller den raden i den tabellen, utan det är ett mer allmänt villkor. Jag kan förstå att alla databashanterare inte implementerar det där, för att det där betyder att varje gång jag gör en ändring i anställda tabellen och ändrar någon av de ingående kolumnerna på något sätt, eller lägger in nya rader eller tar bort rader, så måste den köra den där SQL-frågan. Och det kan göra att det hela blir lite långsamt. Varje ändring kör konstiga frågor här. Nej, det är... Man kan väl specificera det på något sätt. Ja. On object är specifikt. Precis, vi kommer till det. Triggers. Det man kanske får göra istället, det är samma mekanism som vi ska använda när vi kollar att lönen bara kan höjas. Så vitt jag vet så finns det ingen databashanterare som har en färdig mekanism att man kan skriva någonting, check, någonting i stil med check only increase eller någonting sånt. Utan det man får göra är att använda det som kallas triggers. Och vad är en trigger för någonting? Det kommer också titta på mer sen, men det är regler som triggar på vissa villkor. Man kan se det som små programsnuttar som körs när ett visst villkor är uppfyllt. Och om jag suddar ut den här create assertion. Det man gör är att man säger create trigger. Och så måste den, som allting annat som man skapar, heta någonting. Salary check kan jag kalla den. Eller jag borde kalla den don't lower salary eller något sånt, så att det är tydligt vad det är för regel. Det är inte bara en koll vilken som helst. Det ingår ju i kodningsstil att koden ska vara begriplig. Och då bör saken ha bra namn, så don't lower salary kanske. Så är det tydligt vad det här säger. Och nu så kan man ange precis vilka saker det är som ska trigga den. Till att börja med. Och nu använder jag fortfarande Interbase syntax här. Nej, jag gör den här syntaxen istället. After update on anställd. För att lönen kan bara höjas. Ja, det är ju ingenting som man kan hända när man lägger in en ny anställd. Tar jag bort en anställd och sen lägger in samma anställd igen med lägre lön, då har jag ju faktiskt inte ändrat lönen, utan då har jag tagit bort en anställd och sen lagt till en anställd, även om resultatet blir samma sak. Men om man försöker ändra en rad i tabellen, after update on anställda, så kollar den och nu skriver jag begin och end här och ett semikolon på slutet. För här emellan så kan jag skriva vad som ska hända nu när någon har gjort en ändring, gjort update på en rad i tabellen anställda. Och här kan jag då skriva in den här kollen. If. Och hur vet man vad det gamla värdet och det nya värdet är? Jo, då finns det olika mekanismer beroende på vilken databas hanterar det här. Men det kan vara så att den nya raden finns i någonting som heter nu. Om ny lön är mindre än old som innehåller den gamla. Så att man kan se old och new som en sorts låtsastabeller som innehåller den gamla raden före ändringen och den nya raden efter ändringen. Det där var ju det som inte var tillåtet.
Och nu ska man på något vis avbryta det här. Eller så sätter vi bara den nya lönen till samma som den gamla så att det inte går att sänka lönen. Är det en bra lösning där? Vi kanske vill prata lite mer om det när vi tittar på triggers lite mer i detalj. Men är det bra att man gör en ändring här, en trigger som gör att saker bara slutar funka? Ja. Det som händer här är ju att jag försöker sänka Olles lön. Jag sänker den till 9000. Jag skriver update anställda sätt lön lika med 9000 är lika med 2. Och så kör jag det. Ja, men den är fortfarande 20000. Och så försöker jag igen. Fortfarande det, plötsligt går det inte att sänka lönen. Jag provar att höja lönen. Jag sätter Olles lön till 21000. Ja, men det gick. Jaha, då försöker jag sänka tillbaka den till 20000. Nej, det går inte. För att vad den här triggern här, den här aktiva regeln gör är att den tyst ändrar tillbaka varje gång jag försöker ändra lön till något lägre. Och det är kanske inte så lyckat för den som sitter och använder databasen, så kan det vara ett ganska förvånande beteende. Plötsligt är det vissa saker som inte funkar. Så då är det bättre att ha någon form av avbryt och ge fel med det och sånt istället. Sen ska jag också nämna då att syntaxen här, alltså exakt detaljerna hur man skriver. Till exempel om det ska stå as begin eller om det ska stå begin atomic eller vad det ska stå för någonting. Det är också sådana här som väldigt mycket skiljer mellan olika databashanterare. Det finns en standard, det står i standarden hur det ska vara, men det är ingen som bryr sig om det. Utan alla, eller jag ska inte säga alla, men det finns många olika sätt att göra det. Nu har ni sett triggers lite grann här, och det där är vad man får använda för att kunna hantera dynamiska villkor. Kanske är det så att också man får använda det för att hantera det här med att ingen får tjäna mer än sin chef. För det kanske inte finns de här allmänna checkvillkoren som kan kolla i flera tabeller. Okej. Okay. Det var triggers. Det var ganska mycket om integritetsvillkor, alltså dataintegritetsvillkor i databas. Vi ska säga lite grann om personlig integritet också, det här med personregister och sånt. Bara för att reda ut termerna lite grann. Dataintegritet är det vi har sett nu, att referensattribut ska referera till någonting och sånt. Personlig integritet, det handlar om personregister och data om människor. Det heter på engelska privacy, eller privacy, beroende tror jag på om man är i England eller USA. Privathet, att jag ska få ha mina data i fred. Och en sak som jag brukar ta upp när det gäller det är svenska personnummer. Som det finns en del missuppfattningar om. Om jag skriver upp mitt personnummer så här. Mitt riktiga personnummer. Är jag dum som skriver mitt personnummer så här? Nej. Varför inte? Det är offentligt. Ja, personnummer är ju inte hemliga, de är inte alls hemliga. Jag kan ringa till, jag tror det är skattemyndigheten numera som man ringer till. Och om jag har namn och adress på någon så att det går att identifiera vem det faktiskt är. Ja, då kan jag få personnumret. Jag behöver inte berätta vem jag är eller vad jag ska ha det till. Alltså. Personnummer är inte hemligt. Så att om man ibland ser att man använder personnummer som en sorts lösenord. Att jo, vet han det här personnumret så är han nog den personen. Då är det fel. Det är helt tokigt att göra så. Däremot så är ett personnummer en nyckel. Det är ju någonting som faktiskt unikt identifierar en person.
I betydelse att man vet att det är den personen och inte någon annan. Så att man kanske vill begränsa användning av personnummer i sina register. För att behöver min schackklubb eller vad det är ha personnummer på alla medlemmar? Kanske inte. Och de kanske, om jag heter Sven Svensson. Ja, hur många sådana finns det i Sverige? 10 000 kanske. Det går ju inte att hitta, bara för att någon heter Sven Svensson och är med i schackklubben med någon mailadress, så vet man ju inte vem det är. Däremot skriver man sitt personnummer. Nu gäller ju inte det här mejlet för att det inte finns så många Thomas på Drollmarkarter. Men har man ett mer vanligt namn i alla fall. Har man sitt personnummer, och då kan man ju direkt se att det är den personen. Och så kan man samköra olika register och se att jag har med i den klubben också. Så därför kan man vilja begränsa användning av personer. Annat scenario, säg att någon tjej på gymnasiet som jag inte kan glömma, som jag är besatt av, och så ska jag försöka hitta henne nu 30 år senare. Och hon hette Lotta Larsson. Och det heter hon kanske inte längre. Hon har gift sig och bytt namn. Däremot har jag hennes personnummer. Då kan jag hitta var hon bor någonstans. Och ringa och flåsa i luren eller vad jag ska göra. Så det kan vara en anledning att inte använda personnummer. Det vill säga, man ska skilja på det vi i datasäkerhetssammanhang kallar identifiering och autentisering. Identifiering, det är bara att tala om vem man är. Det är inte att bevisa vem man är, utan man säger att jag är Thomas Perlman McCarthy med det personnumret. Ja, okej. Okay. Är det sant då? Jo, då har vi autentisering. Till exempel, jag visar mitt ID-kort. Och i datasammanhang så är det ofta att man loggar in med ett loginnamn, identifiering, och sen ger man kanske ett lösenord. Det är autentisering. Och personnummer är då identifiering. Inte autentisering. Ni känner ju till GDPR. Mm. Dataskyddsdirektivet, vad det heter på svenska. Det är ju den lag som EU har hittat på och som Sverige har antagit som lag. Som beskriver då hur personuppgifter får hanteras. Och det finns en myndighet som hette Datainspektionen förut. Men numera har de bytt namn och kallar sig Integritetsskyddsmyndigheten. Jag tycker Datainspektionen var bättre. De tyckte väl att det här är mer beskrivande. Som ser till att det där efterlevs. Och vad säger GDPR då? Många saker. Vad sa du? Många saker. Många saker, ja. Det handlar ju om hantering av personuppgifter. Det vill säga uppgifter som på något vis kan kopplas till en riktig levande människa. Och hur man får hantera dem, hur man måste hantera dem. Väldigt mycket byråkrati runt omkring. Att det ska finnas på varje företag eller organisation någon som är ansvarig för det här. Man ska logga, ja det är massa sådana saker. I allmänhet kan man väl säga att man får inte lagra personuppgifter som man inte behöver. Och man ska skydda dem från obehörig åtkomst. Sen kan man ju, jag kanske personligen kan vara lite kritisk till när politiker hittar på saker. Man kan ju jämföra med den här kaklagen. Eller cookies som det heter på svenska. Då. Kakor på webbplatser. Att varje webbplats som man kopplar sig mot. Som använder kakor och lagrar dem på min dator. Måste tala om för mig att den gör det. Jag måste klicka ja eller nej om jag vill ha det. Har det funkat bra? Man kan inte göra något om man inte klickar ja. Ja. Det enda den kaklagen har gjort det är att den har, ja, varje gång man kommer till en webbplats så måste man klicka bort den här meddelandet. Det vill säga, vi har uppfostrat alla användare i världen, eller i alla fall de områden som täcks av den här kaklagen,
att klicka bort säkerhetsmeddelanden. Så det är en försämrad användarupplevelse och det är sämre säkerhet än det var innan. Skulle aldrig vara något som man skulle tillåta ett webbläsare i sig själv att få utveckla med. Och skulle vara något som webbläsaren i sig själv skulle ha integrerat en system för att... Det ska ju vara i webbläsaren att den automatiskt bestämmer, får man lagra kopplingen. Och det kan man ju göra också. Men det här är för att även om man inte vet hur det där webbläsaren funkar så ska man kunna. Men det där har ju inte funkat bra. Jag tycker inte GDPR funkar särskilt bra heller. Vad är det som har hänt? Jo, mer byråkrati och sen en massa små krångel. Som till exempel, jag var med på en mejllista. Om det är norrsken ute så får man mejl om det. Men då måste de ju ha personregister över alla mejladresserna. Så det stängde de ner då när GDPR kom. För att de vill inte hålla på och krångla med byråkratin runt omkring och de här sanktionsavgifterna som man kan få om någon råkar sno den databasen. Så jag är väl personligen ganska kritisk till det här. Men det är ju ofta så att politiker försöker göra någonting bra och sen inser de inte riktigt, de kan inte riktigt det här och vet inte vilka konsekvenser det får. Okej. Vad tycker du att det är värst med GDPR då? Vad sa du? Vad tycker du att det är värst med GDPR då? Vad som är sämst med GDPR? Mm. Krångel och byråkrati. Men jag förstår liksom tanken bakom. Facebook och Google, ska de verkligen veta allt om mig? De vet redan. De gör ju redan det ändå. De har ju koll på det här. De har ju hela staber av jurister som kan allting om GDPR och precis vad de ska skriva i sina användarvillkor för att gå runt det här. Hur de vill. Så att jag tycker att det här får inte så mycket effekt och orsakar en massa krång. Men det har ju stått på som att spela in Zoom-föreläsningar. Ja. Ja. Och om jag ska fortsätta och klaga på allting här och så. Gamla datainspektionen är ju ännu värre. De som är satta att upprätthålla. Till exempel på 80-talet tror jag det var, när de första diskussionsforumen kom. Där man kunde sitta och diskutera saker och skriva. Mm. Då förbjöd Datainspektionen det, för det var personregister om religiösa och politiska åsikter. För att folk skrev ju inlägg om vad de tyckte. Och då, eftersom det var på dator så blev det ett dataregister över åsikter, åsiktsregistrering. Så Datainspektionen förbjöd. Och sen har de jobbat vidare på samma. Men det här är personliga åsikter så att andra kan ha andra åsikter om att det kanske faktiskt är bra. Det finns ju faktiskt fördelar också med att inte få registrera folk hur som helst. Då ska vi prata om undantag från GDPR. Hur är det till exempel om Aftonbladet skriver en artikel om mig för att jag har mördat någon? Kan jag anmäla Aftonbladet till Integritetsskyddsmyndigheten för att de har personuppgifter om mig som de sprider? Nej, för att ett undantag är ju journalistiska ändamål. Och då har man två lagar som står emot varandra. Lagarna om pressfrihet och yttrandefrihet och GDPR. Och då vinner pressfrihets yttrandefrihetsgrundlagen. Hur blir man Aftonbladet? Det vill säga, hur får man rätt att hantera personuppgifter på samma sätt som Aftonbladet får? Jo, det finns något som heter utgivningsbevis. Om man har en webbplats så kan man ansöka om utgivningsbevis hos Myndigheten för press, radio och TV. Och då räknas man som en tidning. Då är man journalist och GDPR gäller inte. Och till exempel så kan man lägga ut listor med namn och personnummer på alla som är dömda för rattfylleri. För att Aftonbladet kan ju göra sådana saker. De har ju till exempel haft reportage med kända nazister i Sverige. Med namn och bild. För att pressfriheten är viktigare än den personliga integriteten. Och
Om jag skaffar ett utgivningsbevis, kostar 2000 kronor, så är jag pressen. Flashback samma. Flashback har kanske utgivningsbevis också. Jag vet inte exakt hur de har gjort. Där, alltså det... Alltså, jag tror inte de gör lite värre saker än att Aftonbladet. Ja. Mm. Aftonbladet, ja. Flashback, jag vet inte riktigt om de ens har sin databas i Sverige eller om de är någon annanstans. Mm. Jag tror det. Ja, det var kanske lite utgivning och saker, men i alla fall, kom ihåg i alla fall namnen GDPR och integritetsskyddsmyndigheten. Och kom ihåg att personnummer inte är hemliga. De inte löser dem. Då ska vi prata lite mer i allmänhet om säkerhet i databaser. För att oavsett det här med personlig integritet och sånt, så är ju ofta databaser, datat som man har i sin databas, är väldigt värdefullt. Om jag har ett kundregister med alla mina kunder, och så skulle jag på något vis bli av med det registret. Ja, då har jag ju förmodligen dåliga förutsättningar att driva företaget vidare. För alla mina kunder, jag har ingen aning om vilka kunder jag har. Eller om en konkurrent lyckas kopiera kundregistret. Då är jag också illa ute, för att då kan konkurrenten kontakta alla mina kunder och snor. Så att man vill skydda sina databaser. Och det ska vi titta lite på. Om vi börjar med hur kommer man åt databasen? Ja, vi har ju normalt någon form av åtkomstkontroll. Ni vet ju att ni har fått ett lösenord och ett användarnamn i NIL. Så att för att komma in i databasen så måste man logga in i den. Så vi loggar in, och då har vi ju det där ändå med identifiering och autentisering. Då är man inne i databasen, men det betyder inte att man kan göra vad som helst. Utan det går att begränsa vad olika användare får göra i databasen. Ni vet att jobbar ni på en vanlig dator, ett vanligt operativsystem, Windows eller Mac OS eller vad det är, så kan man sätta filskydd på filer. Jag kan säga att den här filen är läsbar bara för mig. Den är skrivbar bara för mig. Och om det finns flera användare på samma dator, till exempel att man delar eller att det är en server, så kan man ofta styra ganska bra då att ja, de här användarna får läsa filen, men den enda som får skriva filen är jag. Så att ofta så har man då läsa, skriva, och i och med att det är datorer så är det, har man ofta ett tillstånd att exekvera filen också. Köra den. Köra program. Nu är det här en databas, så vi har inte några sådana. Men de här läs- och skrivreglerna för vilka som får läsa och skriva, de går att specificera mycket noggrannare i databasen. Så det påminner lite om ett vanligt operativsystem. Men i och med att databasen är förstås specialiserad på data, så kan man ange det här noggrannare. Det finns två stycken kommandon som heter grant och revoke. Och grant på engelska betyder ungefär ge en rättighet till någon, medan revoke betyder dra tillbaka, ta bort den. Till exempel kan man skriva så här: grant select on anställda to, och sen har man ju något användarnamn, och ni har ju sådana här användarnamn som DBT100 och sånt. Så jag säger grant select on anställda to DBT100. Ja, det som att ge läsrättigheter på den filen till just den användaren. Och jag kan förstås ta bort den också. Revoke select on anställda from DBT100. Vi har, förutom select som är då läsrättighet, jag kan söka,
så kan jag göra grant update. Men till skillnad från operativsystem som brukar ha, ja, det enda man kan säga om en fil, får du skriva i den filen eller får du inte skriva i den filen, så kan man med databashanterare och grant-kommandot ange update, insert och delete. Till exempel grant update on anställda to bibliotek 107, bara för att ta namn. Det vill säga, jag kan ge tillstånd att ändra på rader som redan finns i tabellen. Jag kan ge tillstånd att lägga in nya rader, men inte ändra på rader som finns eller ta bort rader. Och jag kan ge tillstånd att ta bort rader, men inte att ändra eller att lägga till. Så till exempel om jag har ett loggningsprogram som loggar in i databasen som en användare, som ska lägga till rader i en tabell som bara visar att nu har någonting hänt. Och då skulle den kunna ha grant insert. Den får lägga till nya rader, men den får inte ta bort rader, den får inte ändra rader och den får inte söka i tabellen heller. Om jag bara vill tillåta att man läser vissa kolumner och vissa rader, det enda jag vill tillåta är att man läser det där. Kolumnen, här är tabellen A och det här är kolumnen B och här är en rad där A är lika med 17, säger vi. Ja, om jag gör grant select och anställda, då får man ju läsa hela tabellen. Men jag kan göra en vy, ni kommer ihåg vyer. Create view AB as, och så kan jag skriva select B from tabellen A, where jag måste ha en kolumn här också, jag glömde bort det. Så där ska vi se. Jag har en nyckelkolumn C och så säger jag where C är lika med 17. Nu har jag gjort en låtsastabell i databasen. Ni kommer kanske ihåg hur det funkar. Det är en låtsastabell som egentligen är en SQL-fråga som man får köra då för att få fram innehållet i låtsastabellen. Det gör att det ser ut att finnas en tabell som heter AB som innehåller B här. Precis det där. Och nu när jag har vyn, ja, då gör jag grant select. On den här vyn som heter AB. To vilken användare du då? Bibliotek 101. Så på det viset kan man få väldigt finkornig kontroll. Den användaren, bara den användaren, får titta på bara just det här datat. Ni kan prova det här själva, för ni har ju olika användare i samma databas. Så att om labbkompisen heter DBTech 100 och ni heter DBTech 90 själva, så kan man ju skriva en grant select om en av sina tabeller till en annan. Och då kan den anställde då, DBTech 100 här, kan skriva select stjärna from, och sen får man skriva då DBTech 90 eller vad ni heter för något, punkt anställda. Och så kan man då söka i era tabeller som ni har delat ut rättigheter till. Okej, okay, frågor på det? Det här är exempel på det som kallas på engelska discretionary, discretionary access control. Discretionary betyder ungefär valfri. Jag kan välja själv hur den ska vara. För att jag som ägare till databasen, eller databasadministratör, jag kan ju säga att jag vill ge det här åtkomst i min tabell. Jag väljer precis hur jag ska göra. Skillnad mot mandatory access control. Det här var det.
Mandatory access control, vad är det för någonting? Jo, obligatorisk åtkomstkontroll. Det är när man inte vill tillåta användarna själva eller databasadministratören att dela ut rättigheter. Säg att vi är amerikanska militär och så har vi våra data indelade i top secret, secret, classified och unclassified. Då ska ju det här hållas hela tiden. Och om jag har nu en användare, här har vi en användare, och han har classified clearance. Det vill säga får titta på classified och förstås unclassified. Men inte secret och top secret. Då finns det system då som använder den här indelningen istället. Varje användare har en klassificering. En säkerhetsklass då vad man får läsa. Och sen alla data har det. Däremot så kan den här användaren skriva till exempel secret data. Men får inte läsa dem sen för att de är på en högre hemlighetsnivå så att säga. Men allting som, om man nu inte jobbar i amerikanska militären eller motsvarande organisationer, då den säkerhet som man ser i databasen när man jobbar med databasen, det är ju den här med grant och select, discretionary access control. Sen ska jag säga en sak till också, det är också ganska vanligt att man går via en webbplats. Och då finns det egentligen bara en användare i databasen. Det vill säga, jag använder den. Jag sitter med min webbläsare och använder en webbserver som sen i sin tur loggar in i databasen. Då kan det vara så att det bara är en enda användare som faktiskt loggar in i databasen. Och då ligger en massa säkerhetskontroller i webbläsaren istället. Så därför är det inte säkert att, att man har så mycket grant och revoke eller användare i verkligheten. Men det är om man alltså är inne i databasen och jobbar som användare. Där var tiden slut. Tack för idag.